det så här det skulle sluta. Var det så här det skulle gå. Tänk att två människor som älskat kan bryta ner varandra så. Tänk att de enda som har smekt mig kan riva upp så djupa så. Tänk att de läppar som har kysst mig kan attackera mig så hårt. Hur kan jag själv bli så förbittrad? Kan man säga allt jag sagt? Hur kan jag själv bli så förhärdad? Kan man bli så jävla kall? Vad är det för en gräslig avgrund som plötsligt öppnats i min själ? Hur kan man tänka såna tankar om någon man en gång ville väl? Jag orkar inte gå igenom med vännerna vad som var fel. Jag orkar en gång inte se dem. Tids nog så kommer de att säga att livet måste ha sin gång. Att nya möjligheter väntar. Det är fel att se sig om. För min del för livet återvända. På vilket jävla som helst. Just nu måste jag bekänna, det är mycket ensamt här ikväll.